Ja, hej och välkomna ska du vara till ännu ett avsnitt av Jag håller på och går... Ja, ett avsnitt av Prison Architect. I det här avsnittet hade jag tänkt att jag skulle se över hur det var här med duschen som inte har blivit klar. Så att jag påbörjar i tidigare avsnitt. Så att vi gör så här då. Kanske att vi... får sätta en dörr här tillfället. Double yield door. Så. Så det inte kommer ut några fångar här. Skulle vara för ärligt. Sover du bra här med lyset på? Ja. Jaha, där kan vi då... så, sen kan vi ha lite mer drains. Och sen vill vi ha dusch med sticken. Här kan vi ta bort. Spenter objekt. Jaha, tog man bort båda. Så där. Då har vi snart en ny, helt makalöst bra dusch. Här skulle jag försöka byggt ett ännu ytterligare lite längre. Vi kanske skulle behöva lite mer duschutrymmen längre bort här någonstans. Men om en minut, eller en timme nästan, så... prisoners due for release. 8 prisoners up for parole. Det här kanske vi skulle ta och se till att det blir fixat också. Om vi tar parole office här någonstans. Foundation, building concrete. Jag tror vi bygger det här. Eller vänta, då behöver jag sådär stort. Ett parole office. Vad säger jag? Och sen sätter vi en dörr där. Dörr. Så. Och sen ska vi se. Parol. Har vi en sån? Parolle. Där ja. Så. För då kan vi till slut släppa folk från fängelse. Och få lite pengar på det sättet. Ta in nya fångar. Få lite rullians här. Vi har inte vatten inkopplat här i duschutrymmet. Kanske kan vara bra att ha. Så. Då har vi snart lite vatten där. Nu måste jag samla tankarna. Vad var det jag skulle göra nu? Jo, parole office. Och snart är det där rummet klart. Förhoppningsvis. Då kan vi ha. Skriva det. Parole. Skynda. Nu är en minut kvar. Nu kommer fångarna. Nice. Nu ska vi kolla på bussen här. Nu kommer den. Vart är det? Där. Vad är det här för något? Är det anhörig eller? Det kanske är folk som jobbar. Går de till jobbet alltså? Jo, sådär. Parol. Sätter parol. Och sen sätter vi sånt här. Fail. Minimum 5x5. Om det har vi... Visitor table. Då har vi... Nej. Objects... Visitor table. Ska vi ha. Ja, gör sådär.
Ja, nu har vi lite sån. Så kan de parolla sig lite grann. Så kan vi förhoppningsvis släppa ut lite fångar. Ja, nu är det nya fångar här. Det här är min nya favorit. Pemberton. Jo, vi skulle ju bygga ett Mega Christ center här. Vad säger jag? Building, eller i och för sig, material. Nej, kolla på Rom. Nu ska vi ha en, vad heter det? Kapell. 6x6 måste det vara. Minimum. Får se, är det här? Det är 6x6. Där. Ska vi sätta den där? Det gör vi, tycker jag. Ja! Ja, ah, just det. Här kanske vi ska göra shower. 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 Mer så. Där. Sluta slåss. Det är ju massa med dusch här. Nu har de inte dusch. Nu är de bara, aj. Nu vart vi... Fick vi en klova på oss här. Istället. Requires entrance. Ja, men... en dörr här kanske. Så där. Sen kanske vi ska ha en... Vad heter som? Jo, fence. Sätter fence här. Helas han. Den här killen med solglasögon som heter Roger. Tja Roger, hur är läget va? Är jag Ed Rogers? Nice, men vi kanske skulle ha en till. Prison bed. Prison bed. Eller vad säger jag, bed. Vad heter det? Bed. Medical bed, så heter det. Så. Jag vet inte om det behövs eller inte, men nu har vi en sån. Nu har vi... Oj, jävlar vad blod det är. Ja. Kanske skulle... Ja, där. Om vi tar och segregerar här lite grann ytterligare. Vi tar en max security här. Så, och... Jag ska sätta den där istället. Sen tar vi medium där. Ta medium där och sen tar vi låg där. Så att där är låg. Jag vet inte fan alltså. Egentligen så skulle jag vilja ha en här ner. Med maximum. Tar så här. Medium och så där. Så. Men jag skulle vilja ha en som är... Jaja. Får se vad jag vill ha. No access. Nej, precis. Och om vi då gör så här att vi tar bort... Demolish wall här. Så där. Ska vi se om vi kan få till ett litet Kristuscentrum. Ett kapell. Så... Nej! Det måste vara 6x6. Jag är ju... byggde 6x6, men det är ju väggarna här som var 6x6. Så nu har det bara 5x5 med den här väggen. Så att det här går ju inte. Att singen. Hur gör jag då? Det här får bli något helt annat sen. Då gör vi ett kapell här borta. Foundation. Vi börjar om från början egentligen. 6x6. Nu är det 7x7. Så där. Vi vill ha en dörr in där. Då sätter vi en dörr. Så. Vi kan ha en foundation ända dit. Så. Helt plötsligt hade han material där. Han bara, jag ska sätta en dörr här va.
Men då får vi, vänta då, rooms, och sen sätter vi kapell, men vi tar bort så att det här inte är ett kapell. Så har vi ett kapell här istället. Funkar det här då? Ni bär ut mat hit. Kommer det någon mat hit bort också? Och här. Ja. Återstår att se. Har vi ett kapell här någon gång, eller? Det där. Snart. Där. Ah, just det, vi får ju mer fångar. Vi har 70, så att där ska vi ta någon här så att vi inte får fler fångar än. Kapellet och ett altare, pevs och prayer mat. Jaha, ja, får vi se här. Altare. Sätter vi ett här. Se vilket håll ska det vara. Skitsamma. Prayer mat. Bönematta, hur många? Här sätter två, tre. Sådär. Och sen pevs, vad är det? Pevs. Ljus. Ah, okej. Okay. Bänkar så man kan delta i gudstjänsten här. Så. Men de var inte dyra. Nej, 20 bara. 200 var det, tror jag. Så, då har vi snart ett kristet högcentrum här. Men det behöver lite el här också, så att vi tar och drar upp elen hit. Så. Då har vi. Jaha, du får elen därifrån. Jag undrar om vi gör så här också. Till fall att det här ska användas till någonting framöver, så har vi det. Vi kanske skulle ha ett. Staket. Så kan vi ta bort det där staketet alldeles strax. Men det här, måste jag sätta ut exercise någonting? Eller exports? Nej, vad fan gör så. Nu ska vi se. Installera om mattor med skruvmejsel. Ja, men det är bra. Det är bra, jävligt bra. Jättemånga som sitter i solitary här, men snart har ni egen där borta. Fundera på. Nej, vi bygger en foundation. Building concrete. Får se. Det var 25 gånger 12. Yes. 25 gånger 12. Får se. Det här kanske behöver byggas ut lite. Nej, då får vi göra en till matsal någonstans. Gör så här. Där har vi. Så. 5, 12. Och nu har jag ju kyrklockor här. Om jag tar ångra på den här. Ångra hela den här. Jag vill inte bygga den. Och så får jag får inte pengar tillbaka då. Får jag det? Åh, det fick jag. Nice. För jag vet inte, alltså jag har lite problem med hur jag ska upplägga här. Liksom, jag bygger så tight nära inpå. Liksom. Jag skulle vilja ha lite väggar och allt möjligt. Men det här, man kanske skulle bygga så här istället. Att man bygger upp det här. Expandera på det sättet istället i fortsättningen.
och se. Hur var det nu? Vi hade deployment. Den där är röd och orange. Om den här orange, om vi gör den extra lång då. Går det att ta klon då? Så här. Nej, vi måste ha foundation. Building concrete. 12, 25. Vi börjar bara 24. Tänker inte rätt då. 24. Så där. Ja, nej, den där avbryter vi. Jag ångrar mig. Vi ska klona och göra en till sån här. Och där kan vi sätta de farligaste fången. Hur mycket kostar det att klona i det här då? Klon, nej vänta där, foundation. Så, gör vi två där. Nu var det två. Där blir det. Nej, fan, vi är ju 69. Är det någon som har blivit parolad eller? Vad har hänt här? Någon ska göra min... Jag har ju ett parol här. Det var ju några som var up for parol. Hur så? Vi börjar feed prisoners 94. Vad är det här? Government security. Assign to... Just ja, vi kanske ska kolla på det här med byråkratin här. Vi måste ha hund... Dogs approved. Har vi den då? Men kanske vi har. Kanske vi ska sätta ut två stycken hund... Hund... Köfräser. Se, vi har väl någon... Vad heter det där då? Heter det dog någonting? Kennel heter det tror jag. 5x5. Ska vi bygga en kennel här ute tänker jag. Foundation. Nej, vi bygger en kennel helt enkelt. 5x5 blir det där ja. Nej, jag avbryter det. Bygger vi en kennel här inne istället. Gör vi det? Alltså jag är så jävla... 6x6, 7x7 blir det om vi ska ha. Ja, vi bygger en kennel. Requires entrance. Vi tar en... Se. Staff door. Där. Sen kan vi ta en jail door där kanske. Vill du komma in från andra sidan då? Jag vet inte. Nej, det vill vi inte. Men jag tror att vi vill ha... Öppna upp lite grann här då. Vi gör så... Där. Fence. Så där. Egentligen det jag siktar på det är ju att försöka bygga ut hitåt. Så... Oj, nu pausar jag. Nu pausar vi lite grann. Men då sprider vi upp där istället. Vi får se. Okej.
kan vi snart ta bort de här väggarna. Det kan vi typ göra alldeles strax. Så bort det här blir ett rum. På riktigt. Och när ska det bli där egentligen? Kanske ska jag lägga lite mer gräsmatta. Vad vill ni ha förresten? Ni vill ha clothing. Ah, just ja. Men det kanske vi kan göra här nere också. Nu kan vi ta bort det där. Demolish. Och sen vill vi ha concrete wall här. Och där. Så. Men vad säger jag? Hur mycket pengar har vi? Vi har 3000. Jo, vi skulle ha en kennel här. Kennel rooms. Kennel här hade vi den. Så. Dog crate. Objekt. Dog crate. Tror vi gör. En, två. Nej. Man vet inte om det är rätt håll. Så gör vi. En, två, tre, fyra, fem. Så. Sen kanske vi ska dra el hit också. Jag vet att det behöver vara någon el här. Där. Sen kan vi staff. Har vi någon armed guard? Har vi inte doghänder? Kan vi ta och... anställa två stycken. Kunde vi inte. För det hade vi inte pengar till. Nej. Jag får in 3000 om dagen här i alla fall. Den där behöver en entrance. Men jag tror vi har inte vi en sån där large jail door här som vi bara kan ploppa ut. Så. Free of charge. Så att säga. Vi har snart el där inne. Hur funkar med maten? Jo, ni har mat där. Jättebra. Och annars en annan segregering man kan göra, det är att lägga typ som får äta på olika tider och sånt. Men den ser bra ut ändå. Mm. Vad är det här då? Jobb. Blockt. Så lyckliga kvar bara hem. Vad händer nu då? Nu ska alla äta här. Nice. Finns det tillräckligt med plats? Skitsamma, de är så snälla ändå så. Precis, får inte in några fler fångar. Bra. Prisoners due to one prison due for release soon. 11 prison up for parole. Men har vi ett parole-program förresten? För att det verkar inte vara något program. Policy. Program. Har vi parole? Parole hearing start. Så. 13 in queue. För då kan de gå hit. Och. Ha skoj. Jag tror vi drar ner tempot lite grann här så vi hinner göra någonting. Vi har inte råd med ett smack. Nej. Här har vi i alla fall en sån. Det skulle vi kunna ha byggt ut. Men jag har inte råd med det. Two dog handlers to a dog patrol. Assign two armed guards to a patrol. Ja men det kan vi ha. Det kan vi ha, ja. Det är... nej. Fan, jag har inte mycket pengar. Men där får jag 15 000 av det jag får där. Vi skulle ju försöka ta in en fånge. Så. Får vi 300 spänn. Jag tror vi tar in en fånge. Så där får vi 500 kronor. 500 riksdaler. Där har vi inte pengar till. Klicka bort det där. Sånt där. Food tray. Va?
om man betalar för food train. Ja, jag börjar bli lite hungrig faktiskt. Ja, nej, men det här verkar ju tuta på, så att ja, jag tror att jag bryter avsnittet här idag, eller just nu. Det här dagens avsnitt, så att säga. Och sen vänta tills jag fått in lite mer pengar. Jag ska se om jag bara kan låta det rulla på och få in pengar innan jag klickar igång nästa inspelning, så att jag bara sitter och inte kan göra ett smack här. Ja, vi säger så helt enkelt. Gillar ni avsnittet så tryck tumme upp, och hatar ni det så tryck tumme ner. Puss och kram på er. Hej då!